Ja, så ska ni köpa ut. Gösta! Vill du vara snäll och köpa ut en liten halv av mig? Den här satansystemet ligger. Vi hinner inte. Ta det lugnt. Akta cyklisten. Ja, ja, ja. Nej, men inte här. Nu vet jag, du. Om du lossar handbromsen. Lossa handbromsen, kommer åt. Så gungar vi, va? Så. Va? Så gungar vi fram och tillbaka. Så kommer vi ut. Ja, nu går vi. Nu kommer vi. Lite slag om du kommer hit. Du, här. Ta den här. Vi sitter fast. Köp en hela Explorer och du, behåll resten. Ja, vi kommer inte ut här. Och de stänger alldeles nu. Ja, visst. Hyggligt. Ja, du. Det där. Du, vad... Hör du, vad gör du? Vad går du? Din förbannade... Äntligen någon, kan ni hjälpa oss? Nej, vi har inte parkerat här. Nej, vi är instängda. Vi kan inte komma ut. Vi har inte kunnat komma ut och därför har vi inte kunnat stoppa i något. Nej. Ska du inte ha en skvätt, Gösta? Nej. Yeah.